Av hela jordens befolkning bodde 2010 cirka 1,3 promille i Sverige. Av de som bodde i Europa så bodde cirka 1,3% i Sverige. Hur stor andel av jordens befolkning bodde i Europa? Så det vi vill komma fram till, det är egentligen en kvot som ser ut så här. Vi har delen delat med det hela. Och då vill vi se hur stor andel av jordens befolkning som bodde i Europa. Så delen, det är Europa. Och det hela, ja, det är jordens befolkning då. Europas befolkning. Så vi vill få en sån här kvot i slutet. Och hur gör vi det då? Ja, då tänker jag introducera tre stycken okända variabler här. Jag tänker säga Sveriges befolkning. Det är lika med S för Sverige. Jordens befolkning. Det är lika med J. Och Europas befolkning. Lika med E. Och det jag vet då, det är att 2010 bodde 1,3 promille av jordens befolkning i Sverige. Så om jag tar jordens befolkning och multiplicerar med 1,3 promille. Och 1,3 promille, det är lika med 0,0013. Så jag får alltså 0,0013 gånger jordens befolkning är lika med Sveriges befolkning. Så där. Så det här är intressant att känna till. Sen så ser jag av de som bodde i Europa bodde cirka 1,3% i Sverige. Så 1,3% är lika med 0,013. Så då tar vi 0,013 gånger Europas befolkning. Och det är detsamma som Sveriges befolkning då. Sådär. Så då har vi ett till samband här. Och om 0,0013 gånger jordens befolkning är lika med Sverige. Och 0,013 gånger Europas befolkning är lika med Sverige. Ja, men då måste det där vara lika med det. Alltså, jag får följande. Jag får alltså att 0,0013 gånger jordens befolkning är lika med 0,013 gånger Europas befolkning. Och nu så återvänder jag till det jag har här uppe. Europas befolkning, det var E. Och jordens befolkning, det var J. Så det jag vill göra, det är att jag vill få J att hamna under E här. Så jag dividerar med J på båda sidor. Jag ska visa genom att jag dividerar med J på båda sidor här. Då kommer den och den att ta ut varandra. Och här får jag då 0,0013. Är lika med 0,013 gånger Europas befolkning delat med jordens befolkning. Och sen nu så dividerar jag med 0,013 på båda sidor. Och då får jag följande. Alltså jag får 0,0013 delat med 0,013. Är lika med Europas befolkning genom jordens befolkning. Och för att få veta då hur stor andel av jordens befolkning som bodde i Europa, så behöver jag bara då räkna ut den här kvoten. Och den där kvoten då, den är 0,0013 delat med 0,013. Så det där blir 0,1. Så 0,1 är lika med Europas befolkning genom jordens befolkning. Alltså 0,1. Det är lika med 10%. Så svar. 10% av jordens befolkning
bodde i Europa år 2010.